Ett hotell ska ligga där det är liv på gatan. Man ska kunna känna var i världen man är. Känslan att vakna upp i en hotellsäng är som att vakna i himlen. Vad vill du helst bo på din nästa resa? Hitta det perfekta hotellet med Momondo och få det till det lägsta priset. Momondo, stay curious.